Men du måste ha en kundvagn på dig. Ja, men du måste ha en kundvagn. Du får ju tillbaka pengen. Du behöver inte vara så snål. Du får ju tillbaka den. Ja. Ja. Då går vi mot entrén då. Nu! Nu jäklar, kom. Kjell och Paul har nu försett sig med varsin kundvagn och är redo att börja fynda. Det är stress. Det är rea, vet du. Det är ungsrengöring. Och vet, det är fräsch. Titta, vi hinner före. Kom, kör om dem också. Ja, var börjar man någonstans? Vi börjar där nere. Det är kom. Som ett stort virvar, man får kom panik. Nu. Oj, förlåt här. Står i vägen, ja. Oj, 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 oj. Oj, hej, förlåt här. Vi hittar inte riktigt här, vi har inte lärt oss. Oj, nu. Men det är det här jag menar, att man... Jag har aldrig tänkt tanken på att ha en fuktslukare hemma. Det är ingen som har frågat liksom, ska du ha mjölk i kaffet? Nej, men jag tar en fuktslukare. Det är ingen... Men nu, när man står här... Nu vill du ha den. Ja, man blir lite så här, år 29,95, jag kanske skulle ha en. WC-anka för 14,95. Barnen gillar ju sånt där med ankor och så går... Mamma, jag vill ha WC-anka. Nej, vi ska inte ha någon WC-anka. Jo, så blir köper de 4 paket. Jag tar en fuktslukare, tror jag. Man skulle ha haft en ringklocka på vagnen egentligen, så man kunde... Perfekt, det här blir bra. Här kommer jag. Paul, såg du? Ja, jag såg. Såg du? De skrattade åt dig. Jag skämdes lite. Så perfekt. Fri väg direkt. Kjell, oj. Här kommer du bli glad. Är det WC-fresh? Två olika smaker också. Jag vill ha WC-fresh. Fruit och lemon. Det är ju fantastiskt, vet du. 1, 2, 3, 10 kronor. Kan man blanda, tror du, smakerna? Nu måste jag ju köpa 3 för att det var 3 för 10. Jag tar några till. Men ändå. Ja, när du ändå är här, Paul. Du ser, nu vaknar. Ja. Jag har ju ingenstans att förvara det, men... Nej, men det går väl att hänga på toan runt om. Man kan ju hänga dem utanför toan så här så länge. Tills man fäller in dem, kanske.